Då ska vi avsluta den här lektionen i allmän avtalsrätt genom att prata om ogiltiga avtal. Och där hittar vi bestämmelser om i framförallt tredje kapitlet i avtalslagen. När det då kommer till de generella bestämmelserna kring avtal och vad som är ogiltigt i ett avtal. Och vi tittar på lite lagrum. Alltså paragrafer ifrån avtalslagen och så exemplifierar jag lite. 28 paragrafen i avtalslagen, där står det så här, eller den handlar om att avtal som har tillkommit genom så kallat råntvång är ogiltiga. Och ett råntvång, ja det är om man till exempel hotar någon annan med pistol och säger skriv på det här avtalet annars skjuter jag dig. Då är det ett råntvång enligt 28 paragrafen avtalslag och är då ogiltigt. Då är, om jag blir hotad till livet och om jag liksom inte skriver på här så blir jag skjuten. Då är jag inte bunden av det avtalet sen. Råntvång heter det. 29 paragrafen, utpressningstvång. Till exempel om någon hotar mig och säger att om du inte skriver på det här avtalet så sprider jag falska rykten om dig. Då säger jag att du är jättedum och så. Det är utpressningstvång. Också i vissa lägen då. Skäl för att ogiltigförklara ett avtal. Och 30 paragrafen, svek har vi här. Avtal som tillkommit genom att ena parten avsiktligt lämnat falska uppgifter. Och där hade jag inget exempel. Jag kan väl ta ett exempel. Har sagt tidigare att avtal handlar ju om att båda parterna ska vara nöjda. Det är det som är liksom huvudtanken. Båda parterna ska ingå avtalet med vilja att ingå avtal på just de villkor som skrivs där. Om den ena parten då sviker sin motpart genom att ljuga om uppgifter, det kan handla om du ska köpa min cykel och så säger jag att och det här är en väldigt exklusiv cykel som är värd 200 000 kronor. Du gör ett klipp om du köper den här för 100 000 kronor. Och sen är det i själva verket bara en sliten Crescent. Det är ju ett fint märke förvisso, men de kostar ju inga 200 000 i alla fall. Ja, då har jag ju svikit dig genom att ge falska uppgifter kan man säga. Huruvida det exakt hade funkat i verkligheten eller inte vet jag inte för att det är ganska uppenbart för dig att den inte kostar 200 000. Men jag hoppas att ni förstår vad jag liksom är ute efter, vad det är. Om man avsiktligt försöker lura sin motpart, sin medkontrahent säger vi också ett fint begrepp för det här med den man har avtalat tillsammans med. Då är det svek enligt 30 paragrafen och alltså inte giltigt. 31 paragrafen och har vi här. Avtal som tillkommer genom att ena parten utnyttjar den andra partens trångmål, oförstånd eller lättsinne eller beroendeställning. Det är då så kallat ocker. Och ibland talar man om ockerräntor och så. Att en ränta är satt väldigt högt. Det är ett exempel då på ocker. Att man ingår avtal och säger att räntan ska vara jättehög. Om man vet att motparten måste ha det här lånet som avtalet handlar om för att den klarar sig inte längre utan pengar. Och då säger jag att ja, räntan ska vara 2000%. Så, ja, då är det ockerränta. Jag har utnyttjat en medkontrahents, en avtalsparts akuta behov av pengar för att själv göra vinning på det. Och trångmål här då, ja, ofördelaktiga avtal som tillkommer på grund av att ena parten är i akut behov av pengar. Exempelvis, som jag sa nu, räntan kan då vara ocker, exempelvis. Beroendeställning tänkte jag exemplifiera med vad det innebär också. Om vi ingår avtal, så har jag suttit och tagit det som exempel här jättemånga gånger.
jag som lärare då ingår avtal med dig som elev. Då finns det, och det här på något sätt är, det är väldigt tvivelaktigt överhuvudtaget att man ska göra det. Och det finns en god grund för ogiltighetsförklaring. Om det dessutom är så att jag då i min roll som lärare och kanske också betygsättande lärare i vissa fall drar fördel av att du som elev är i beroendeställning till mig som betygsättande lärare. Då har vi alltså ett ofördelaktigt avtal som tillkommer med två parter där den ena parten är i beroendeställning till den andra. Och det kan vara då skäl för att ogiltigförklara avtalet. Och det vi pratar om nu är att ogiltigförklara avtalet i sin helhet egentligen. Ja, eller med ockerräntor så kan man jämka räntan. Så då behöver man inte ogiltigförklara hela avtalet, men man kan säga att räntan är ogiltigförklarad och sätts ner till den här nivån eller så. Oförstånd och lättsinne. Alltså om man inte riktigt begriper vad det innebär och motparten är medveten om att den här personen begriper inte vad det är vi avtalar om. Om man ändå går vidare, då är det också att en form av ocker här. 32 paragrafen, och det här har vi haft uppe tidigare, där man på något sätt, det blir fel. Ett avtalsvillkor blir fel. En felskrivning eller vad som helst. Och det här är uppenbart för motparten som alltså är i ond tro. Insåg eller borde ha insett att det var en fel skrivning eller fel formulering. Ja, då kan man också ogiltigförklara avtalet. Avtal som strider mot tro och heder. Så här härliga uttryck i lagen ibland. Tro och heder. Ja, om man utnyttjar att en person är sjuk och använder den andra personens sjukdomstillstånd för att binda den vid ett avtal som är ofördelaktigt för den personen, då är det ogiltigt. Och sen så har vi någonting då som inte jag har någon lagrumshänvisning på. Det handlar ju om, det är ju en allmän, liksom, det är ju underförstått egentligen att om du ingår avtal med någon som inte kan vara en avtalspart, alltså en part som saknar rättslig handlingsförmåga som ni kommer ihåg att vi pratade om, alltså där man inte har rätt att ingå avtal. Om jag inte har rätt att ingå avtal på grund av att jag kanske är underårig, och då blir det inget giltigt avtal även om min motpart liksom allt annat är okej enligt det här. Men om jag inte får ingå avtal så är det ogiltigt. Och så delvis ogiltiga avtal. Och här kommer ett intressant begrepp också. Generalklausul. En generalklausul. Det är en klausul som är skriven ganska luddigt skulle man kunna säga, eller väldigt brett i alla fall, för att träffa sådana situationer som man inte behöver liksom då definiera i lagen för att göra lagen lite bättre, lite mer anpassningsbar till den faktiska situationen. Och i 36 paragrafen så har vi en sån generalklausul om oskäliga avtalsvillkor. Och det som är lite speciellt med det här det är att man då kan antingen plocka bort ett villkor eller som det också står här, jämka ett villkor. Alltså att man gör om villkoret i efterhand. Domstol kan alltså komma fram till att avtalsvillkoret ska vara kvar men det ska ändras. Eller avtalsvillkoret ska helt plockas bort ur avtalet. För att det är oskäligt. Och på någon grund så är det här oskäligt. Det finns liksom ingen. Återigen det här, vad är syftet med avtalet? Jo, syftet med avtalet är att båda parterna ska bli nöjda. Alla avtal där det visar sig att båda inte blir nöjda, de är inte oskäliga. Men där det finns liksom skäl att anse att någonting i det här avtalet är formulerat på ett sätt som där syftet är, eller där det finns en uppenbar risk att den ena parten kommer att bli missnöjd. Ja, då kan man faktiskt med visning då till 36 paragrafens generalklausul om oskäliga avtalsvillkor. Plocka bort den delen av avtalet eller jämka den delen av avtalet.
inte så att det här händer liksom bara för att man är lite missnöjd, men den möjligheten finns och det blir en prövning då i varje sådant enskilt fall om domstol får det här som ett ärende på sitt bord. Det var det om ogiltiga avtal. Jag tror inte jag behöver säga så mycket mer. Ska se, nej, det var slut på den. Vi har pratat om hur man ingår avtal, vilka parterna är, bland annat. Vi har pratat om ingångna avtal via fullmakt och sådär. Och så nu har vi tittat på ogiltiga avtal och exemplifierat mycket med lagtext och så. Är det så att ni vill ställa frågor på det här så är det bara att köra fritt fram helt enkelt. Ha det gott, hej!